Men vad var det som hände då? En dag tog bonden en lie och gick upp till Hällestad och dödade 3 elever. Efter mordet gick han ner till sjön. Man hittade lien här på stranden. Han gick ner i sjön och dränkte sig. Men kroppen hittades aldrig. En natt varje år kommer han upp i sjön och går omkring i korridorerna på Hällestad. Ingen har sett honom, men man hör hans lie som skrapar mot stengolvet. Vadå, så han var inte död? Jo, han var död. Han var en strandvaskare. Men vadå för något? En drunknad svålnad. Spår för Hällestaandan.